Hallå där och välkomna till en video där jag kollar in den här lilla quizen. Det kommer bli en väldigt kort och lite så här spontan video, men jag såg att The Sims Sverige på Facebook hade lagt upp den här quizen där man ska kolla vilken karriär i det nya spelet, nya expansionen, Dags att jobba, vilken karriär som passar den. Och ja, jag ville testa det och jag ville spela in också när jag testar det för att ni också ska få se vad det kan bli för någonting för mig. Så helt enkelt, vilken karriär passar dig? Svar på frågorna. Vi går förbi där. Och så. När du vaknar känner du dig barmhärtig? Ganska nyfiken, djävulsk eller ambitiös? Djävulsk, obviously. Nej, jag är inte pigg på morgonen direkt. Vad gillar du mest att göra? Rädda liv, sporta, mecka eller snacka? Rädda liv gör jag ju väl inte så mycket. Det låter väl kul att få rädda folk. Sportar gör jag ju inte alls någonting. Så sporta, nej. Mecka, nej, jag är inte så teknisk på det sättet av mig att jag meckar och så. Snacka. Snacka är ju det jag gör, så det får nog bli snacka, tror jag. Din favorittryck är pannrummet, salta laman, lugnande kamomill eller simsmopolitan? Simsmopolitan låter ju väldigt elegant, typ. Jag vet inte, vi testar den. Vad driver dig? Träning, äventyr, upptäckter eller simdaler? Äventyr. Jag är en äventyrare. Det är en av mina stora hobbysar att bara åka ut och typ resa och äventyra och hålla på. Så äventyr. Din favorithobby är sanera mitt hus, fightas hårt, skipa rättvisa, leta efter utomjordingar eller muffins åt alla! Ja, jag gillar ju i och för sig det här med rättvisa. Men jag gillar också muffins. Så. Muffins! Jag är en affärsägare. Du är oberoende, karismatisk och gillar att vara din egen chef. Du styr arbetsplatsen på det enda sätt du känner till genom att vara asgrym. Det får nog bli mig då. Alltså. Jag ska väl äga en affär i nya expansionen. Ja, det blir nog spännande. Grattis, du är klar med frågorna. Om ni vill gå in och göra den här quizen så finns den, jag kan lägga in länken i beskrivningen till den här videon. Så det kan vara kul att svara på de här frågorna och testa lite vad man blir för någonting. Lite svåra frågor tyckte jag. ingen av dem beskrev mig riktigt, så jag vet inte, jag kanske hittar någon egen hobby eller något sånt. Jag kanske så här, säljer specifika saker i min affär. Men ja, det får vi se. Det här blev i alla fall bara en liten kort och spontan video bara för att jag var sugen på att göra den här quizen eller det här lilla testet. Och jag tänkte att ni kanske var intresserade av att se hur det blev. Så ja, vi ses helt enkelt i nästa video. Hej då!